¿Cuál es el pueblo en España? ¿Cuál es? ¡Uy! ¿Es una historia? Tip segunda. Diablo. Oh, mi tía. Oh, yes. Hey, bro. Yeah. Fuck you. Croco. Lego. Unos fingers. Swing perfect. Cola. Bro, push her up. Yo a la pilute, bro. Cola, honey, bro, sola. Den kommer inte Mycket kanske. pengar om man är på loot. Nej, jag vet inte. Det är mest jobb. Men jag vill bli pilot ändå. Ja, men man får väl mycket pengar? Ja. Lägg av, lägg av. Svänger igen. Kommer nästa flygplan i stort. Dö.